Välkomna till det sista kommunfullmäktigemötet den här mandatperioden. Och att vi hoppas att vi har ett bra möte det här. Det kan bli relativt kort. Ni får tänka på det ifall att ni vill prata länge så har vi utrymme för det. Och vi börjar med ett upprop. Lars Pettersson. Ja. Aina Åhlund. Ja. Jan Wettmark. Och vi Uno Eriksson här. Varsågod att ta Jans plats. Mona Svedman, ja. Kenneth Johannesson, ja. Christer Bylund, och vi Paul Jonsson här, Johnny Andersson, Tony Sandström, ja. Tony, varsågod att ta Christers plats, Lars Ove Jansson, ja. Gösta Fredin, ja. Marilis Johansson, Kristina, ja. Wallin Olsson, ja. Kari Back, ja. Nils Gunnar Andersson, ja. Per-Olof Wallander, ja. Sara Andersson, ja. Elisabeth Hjalmarsson, ja. Peter Johansson, ja. Kenneth Wåhlund, ja. Eva Svensson, ja. Anders Söderström, ja. Jan Lindblad, har vi Maj-Lis Hildingsson här, ingen ersättare för Jan Lindblad, Lisbeth Öjstrand, ja. Camilla Gustafsson, ja. Inger Hjälpe, Hans Forssell, ja. Varsågod att ta Ingers plats. Tommy Karlsson, ja. Irene Söderström, ja. Maj-Britt Bruse, ingen ersättare för Maj-Britt Bruse, Carina Bönström, ja. Håkan Gidesand, ja. Per Larsson, ja. Kerstin Svensson, ja. Vladimir Stakko, ja. Ingela Jonsson, ja. Lena Kandelgård, ja. Jan Karlsson, ja. Börje Wahlund, ingen ersättare för Börje Wahlund, Leif Olin, ja. Peter Söderström, ja. Kurt Edenholm, ja. Emil Savelkos, har vi Harry Eklöv här, ja. Varsågod att ta Emils plats, Emil Jasplund, har vi Margareta från Vackenfält här, ja. Varsågod att ta Emils plats, Gert Reimel, ja. Robert Aronius, ja. Jonas Ås, ja. Jan Westergren, ja. Linda Hjalmar från Fjällsta, ja. Henrik Axelsson, ja. Thomas Broström, ja. Och Sten Fransson. Ja. Så där, och då ska vi se, en, två, tre, ja, då fyra platser som är tomma, så har vi alltså 45 röstberättigade representanter här idag. Och då ska jag få be om förslag på justerare.
använda den där. Så att det var fem borta. Nej, det var fler. För den andra kant ni har fyra borta och det är 49 redan. Ja. Elisabeth Hjalmarsson. Elisabeth Hjalmarsson och Camilla Gustafsson. Kan vi välja Elisabeth och Camilla att justera dagens protokoll? Ja. Ja, det gör vi. Då går vi in på ärendelistan. Allra först har vi allmänhetens frågestund. Och här har Larry Eriksson skickat in en fråga. Finns Larry här? Nej. Det ska upp den frågan. Larry skriver att jag skickade 2013-05-27 in ett dokument. Arvika kommun med titeln synpunkter på skollokalutredningen Arvika kommun 12-06-15. Dokumentet bifogas. Claes Pettersson svarade via e-post att eventuella beslut utredningen kommer att skapa inte är färdigdiskuterat än. Jag har inte sett eller hört något om utredningen samt inte fått någon återkoppling förutom från Claes Pettersson. Undrar jag om hur Arvika kommun ställer sig till utredningen samt mina synpunkter idag. Claes Pettersson, varsågod. Det jag inte kan svara på, det är hans synpunkt, för de har inte tagit ställning till. Men däremot är det så att vi har påbörjat arbete med att bearbeta det politiskt. Och det är ju inte, vi är ju den sista mötet i den här mandatperioden, men de som fortsätter och de som kommer i ny mandatperiod, tror jag den största frågan nästa mandatperiod kommer att vara hur vi ska organisera och hur vi ska jobba med skolorna. Så att det här är en skolutredning, en inventering, väldigt bra inventering som är en del i underlaget. Nu ska den politiska bearbetningen ske om vad vi ska syssla med. Och det var ett slutgiltiga förslag på det. Då kommer ju det här som Larry med flera kommer in. Jag rekommenderar Larry att helt enkelt delta i de diskussioner vi kommer ha om den framtida skolan. För det är för oss allihopa kanske den viktigaste posten vi jobbar in i nästa mandatperiod. Tack! Mycket. Kan vi lägga frågan och svaret till handlingarna? Ja. Då gör vi. Finns det någon i allmänheten här som vill ställa en fråga? Nej, då lämnar vi den punkten för idag. Då övergår vi till framtidsgruppernas rapport nummer 23. Redogörelse för och utvärdering av arbetet inom kommunfullmäktiges framtidsgrupper 2011-2014. Och det har ni själva lagt upp för att ni presenterar. Det är de här de två ordförandena för framtidsgrupperna som kommer fram samt att göra det som är ansvarig tjänsteman för det arbetet som startar i ordning tekniken. Ska vi säga att vi representerar alltså de två framtidsgrupperna för detta beredningarna som ni vet. Och jag är ledare för ordförande för trivsel, trygghet och bärkraft. Och jag har varit ordförande för den framtidsgruppen som heter tillväxt och kompetens. Och nu kommer det snart bilder på flanellografen hade det hette för några år sedan, men nu heter den något annat. Ska du eller jag, Nils-Gunnar, prata om mål och syfte? Ja, okej, så pratar jag den här gången då. Jag tänker inte stå och läsa allt, jag vet att ni är läskunniga allihop. Men det som jag tänker hålla mig lite kring, ökar legitimiteten för politiskt arbete. Det låg ju inte Arvika i topp för 8 år sedan när vi började. Vi ligger inte i topp nu heller, men vi har närmat oss elit. Nivån i Sverige. För varje medborgarundersökning som görs så stiger nämligen dessa siffror för Arvika och vi tar faktiskt åt oss lite grann av den äran i dessa framtidsgrupper. När det kommer att visa sig sen hur många samtal vi har haft under denna mandatperiod, men vi vet ju även hur många vi hade före mandatperioden, så att en stor del av Arvikabora har då på ett eller annat vis träffat på
folkvalda politiker från kommunfullmäktige, vilket vi tror är en av framgångsfaktorerna. Får du prata om fullmäktige i Skåne, för det är ditt käppast. Vitalisering av fullmäktige. Jaha, det kan väl... jag kan väl säga att jag har uttryckt en besvikelse här vid flera tillfällen och den ligger väl kvar. Nu tänkte jag ta upp i testamentet det sista, men det är lite grann det här att ta vara på all den information jag har fått. Det har förbättrats något. Men en effekt har vi i alla fall sett här i fullmäktige. Det har lett till ett antal enkla frågor. Alltså synpunkter man har fått har lett till enkla frågor i fullmäktige. Vi har ju fått allt mer debattera och diskutera den här rapporten också. Vilket också tycker jag har varit positivt. Så att successivt har ju ändå rapporterna betytt mer och mer, men de kan betyda ännu mer, och det är viktigt att de politiska partierna tar hand om de här och hanterar dem. I den mån de inte är direkt riktade till något fullmäktigeuppdrag, och det var väl enbart det första vi gjorde, nämligen när vi jobbade med Arvika kommuns målsättning. Stan kvar jag inte lite stund till Göran. Jag har ju lite papper när man åker, så. Det känner säkert igen dem, men jag räknar med att ni har det så här som, ja, nattygsbordet, rapport nummer 17. Det var utvärderingen förra gången. Sen hade vi den vi började med den mandatperioden, det var 19, hur vi ökar attraktionskraften i Arvika. Sen har vi lämnat ifrån oss nummer 20, hur vi blir träskare. 21, medborgardialogen om hamnområdet. 22, medborgardialog om miljö- och klimatfrågan. Och nu utvärderingen. Ni ser, det är en hel del papper, eller utrymme i paddan är det väl numera, men det är ett digert material, och som Nils-Gunnar säger så önskar vi oss kanske att vi använder lite mer i partierna. Om jag ska ta upp en vitalisering till, som kanske också har betydelse, det är ju faktiskt att de som har fått, jag säger, förmånen att vara med i de här grupperna har utnyttjat möjligheten. Det är faktiskt så att hälften har varit med 80% eller mer, så en del har varit riktigt flitiga. Sen finns det olika orsaker till att man inte alltid kan vara med, och det är ju det generella problemet i politiken, att det är svårt att kombinera arbete och politiskt uppdrag idag. Allt svårare. Det kan vara en orsak. Men de som har fått vara med har ju fått möta mycket medborgare, fått mycket information och kunna delta i dialog och även så att säga förklara, visa vad är politiskt arbete, vad är politiker. Den informationen är också viktig, att man får möta en politiker och diskutera, eller man kan få förklara hur blir det så, hur jobbar ni, hur tänker ni och så vidare. Den dialogen är också väldigt viktig. Jag tror framförallt att de flesta, det kan ni se på utvärdering, uppskattar att de har fått all information, alla kontakter. Det betyder mycket för ens egen politiska utveckling. Är du nöjd? De är uppdragen. Ja, jag vill redan prata om. Den figuren däremot är rätt kul. Lite grann hur vi ser på vårt uppdrag, vad som är viktigt. Och vi är den här minsta ringen förtroendevalda. Sen så är det snittet, vilket ska vi umgås mest med och ha mest att göra med. Och som ni ser så är medborgardialogen den allt för härligande bilden. Det är den vi ägnar oss mest åt. Sen måste vi givetvis ha en intern dialog i partierna. Och vi måste även prata med personalen. Men framförallt det vi har uppfattat och det vi har jobbat med, det är medborgardialogen. Jag ska kanske passa på att säga vikten att ha tjänstemannastöd. Alltså det är väldigt svårt att få något gjort om man ska göra alla rapporter själv och alla analys och alla figurer. Alltså det är absolut nödvändigt att ha ett bra tjänstemannastöd. Och det vi haft hela tiden, även om det naggades i kanten successivt eftersom vår tjänsteman fick mer och mer uppgifter. Men han har ändå kollit ut. Det går inte att bedriva en vettig verksamhet om man inte har ett bra tjänstemannastöd. Det vill jag också hälsa med mig till nästa, eller hälsa till nästa grupp. Jag blir kramligt att det kunde ha lite grann åt mig, och så ska jag säga något. Jag tycker att denna påminner i stort sett om den föregående bilden. Den säger liksom att det är från medborgare, väljare som vi har
Vi får vårt uppdrag och det är mot dem vi jobbar mest. Till sluten, de ligger på någon annan. Nu, olika former för medborgardialog. Jag tänker inte läsa alla dem heller. Vi har prövat fram olika sätt. Det jag kanske tycker är roligaste siffror är här. 8 seminarier, 290 som har varit närvarande på de seminarierna. Och 716 stycken som har lämnat synpunkter på handområdet. Det tycker jag är riktigt bra, alltså. 716 stycken synpunkter. Man kan väl säga att det var det mest spännande vi höll på med, och den frågan är ju på intet sätt död, och de synpunkterna är ju heller på intet sätt arkiverade för evigt, utan de kommer att aktualiseras fortsatt. Och det dokumentet kommer att leva. Och ni som var med på biblioteket, det var faktiskt en fantastisk utställning som ni hade. Ja, vi kan väl konstatera att nöjdheten är ganska stor med aktiviteter, och framförallt det jag sa, man anser arbetet har varit värdefullt, och att man någonstans längre ner tror jag står att man har fått information som man ändå inte skulle ha fått, och att det är en bra politikerutbildning. Så att det är väldigt mycket positiva siffror här, eller väldigt, och jag bara instämmer i det. Sen har ni, ja, sen har vi kommentar och slutsats. Ska jag ge mitt testament först? om man nu ska dra lite slutsatser då, så vill jag absolut säga, behåll de här framtidsgrupperna. Och dra inte nödvändigtvis ner på antalet ledamöter som har möjlighet. Jag har haft 13 ordinarie varje. Alltså alla som kan vara med och har möjlighet att vara med har nytta av det, och vi har också möjlighet att ha en större kontaktyta utåt. Exakt hur många det ska vara och så vidare, men jag tycker att låt så många som möjligt vara med i den här dialogen. Sen skulle jag vilja att vi kanske vidgade våra uppgifter något. Jag skulle tycka att vi skulle återvända till vår första och jobba lite med policydokument. Lägga fram underlag för policydokument i fullmäktige. Det är min egen personliga synpunkt, så det är inget annat än riktigt. Sen har vi haft upp i fullmäktige här också det här med ungdomar. Det är väl ett område vi skulle satsa mycket mer på än vi har gjort, att få kontakt med och vara i dialog med ungdomarna. Så det menar jag att det är en väldigt viktig uppgift för nästa grupp, eller nästa nya grupperna. Sen är det här med återkopplingen, då måste man jobba lite mer med att de som lämnar synpunkter känner att de någonstans tar vägen. Och det är svårt så att säga, man möter folk på stan och så vidare. Men det borde ju finnas möjligheter att via hemsidan eller på något annat sätt, eller en Facebook-sida eller något, kunna återrapportera. Man kan gå in och titta på vad blev det av det här. Jag tror att man ska jobba lite mer med att försöka ge den här återkopplingen lite mer. Sen ta... Ja, nu är det så att nu kan jag inte läsa vad jag skrev, så det får jag på det. Vad synd, jag tyckte att det var bra. Ja, det är bra, men jag kanske får möjlighet om Lars Ove säger något att se vad jag står och läser lite mer än något. Jag vill säga att jag för min del gärna skulle vilja fortsätta delta i den här framtidsgruppen om det blir något, och det tar jag för givet att det blir. Så viktigt tycker jag arbetet är, och det är faktiskt ett mycket roligt uppdrag från er. Ja, Nils Gunnar sa inget om den andra kommentaren, slutsatsen, så då tar jag väl jag den då. Det är väl de flesta som har varit med i enkäten och utvärderingen tycker att framtidsgrupperna mår nog bäst av att ha skilda uppdrag. Intresset och så sjunker lite grann när vi har en likartade eller samma uppdrag, har vi tyckt. Sen instämmer jag i vad Nils Gunnar säger. Fruktansvärt roligt. För 8 år sedan så fanns det en massa modiga människor som bestämde att vi skulle ha den här organisationen i Arvika.
Och jag och Nils-Gunnar fick förtroendet och förmånen att få vara ordföringen för dessa som då hette beredningen, nu framtidsgrupper. Och på frågan, jaha, och vad förväntas av oss? Vad ska vi göra? Så fick jag svaret, gör något bra. Det kändes ju så där, ja, stabilt och så. Gör något bra. Jag tror att tillsammans i de här grupperna, över partigränser, så har vi gjort något som är bra och har varit bra för Arvikas politiska liv, men även för Arvikas invånare och medborgare. Så ett från mig, tack till er som har ingått i framtidsgruppen tillväxt och kompetens. Det har varit riktigt kul, kan man inte säga det när jag talar om, men det gjorde jag ändå, och jobba ihop med. Vi ser om Nils-Gunnar har skrivit vad han skrev. Ja, jag skrev egentligen det jag redan har sagt. Ta vara på materialet och utnyttja det mera än vad vi kanske har gjort hittills. Det har jag redan sagt, så det var inget nytt. Så tydde jag mina dåliga anteckningar. Jag har heller inget annat att säga än att det är den att jag vill säga tack till samarbetet. Det har varit, som sagt, väldigt intressant. Och särskilt det här att vi är ute och träffar föreningar, vi är ute och träffar företag. Så vi lägger ju inte våra möten inne, sällan inne på stadshuset, utan de flesta mötena har vi ju faktiskt ute i verksamheter och ute bland folk. Och en kul grej som kanske inte blev så mycket, men fantasin, det är bara fantasin som sätter stopp. Det var deltagande observationer när vi höll på med friskvård. Då spelade vi bol, jag skulle spela kort, men det blev aldrig något och så vidare, och cykla med. Och att vi var med i verksamheten. Sådana saker. Använd fantasin för att få kontakt och delta och förstå vad det handlar om. Så det finns möjlighet att utveckla de här formerna som vi har. Men tack ska ni ha. Frågor ni har till dem som har gjort den här rapporten. Om det är någon annan som önskar kommentera det i fullmäktigesalen. Nej, det var tydligen en perfekt presentation. Men det var en del saker att ta med sig här, tror jag, för om några veckor. Så det är idag så börjar vi få se till att vi kommer in och förbereder nästa års. Eller den kommande mandatperiodens arbete. Och då får vi ta med oss de synpunkterna som kom in. Då lämnar vi den frågan. Då går vi in på interpellationer, och interpellationer har vi inga idag. Så den frågan lämnar vi också raskt. Så har vi enkla frågor, och då har inkommit en enkel fråga från Kurt Enholm. Varsågod Kurt. Tack så mycket, herr ordförande och övriga. Den här frågan vill jag ställa till Aina. Och det är med anledning av att det var ett medborgarförslag för ungefär nästan ett år sedan angående en handikappanpassning för gymnastiksalen i Elane. Det gäller väl närmast entrén. Den var inlämnad här och på remiss till kommunstyrelsen. Och enligt förslagsställaren så är det stentyst. Han har bara fått en bekräftelse på att han är inkommit. Och därför skulle jag vilja fråga dig, vad är det som har hänt? Och vad är det som händer? Jag kanske återkommer med den här frågan. Så mycket, varsågod Aina. Ja, ordförande. Jag ser att du skrev också att det har snart gått ett år. På den här. Och det är ju så att allt som inte redovisas, det ska ju upp här innan ett år. Så att då ska vi ju veta det. Tyvärr så har inte jag sett något svar på det här, och jag har inte haft den uppe heller. Så det här får jag råda lite mer i.
grupper och så är det väl bra att du påminner om det här, så får vi se, så får du återkomma med det här, för jag kan inte svara på det. Vart den är. Ja, vad jag kanske reagerat på, det var ju det Nils Gunnar sa angående återkoppling. Det här rimmar ju väldigt illa med det som står i Vision Arvika. Och sen är det här frågan som jag också funderar på. Är det här någonting i form av att man tänker lägga ner redan i skolan? Därför att det här är ju inga svårigheter och inga större kostnader för att göra någonting åt. Och jag tycker inte att det ska behöva gå en hel år för att anpassa det här till handikapp. Tack! Anna Wallen, varsågod. Jag kan hålla med dig om, Kurt. Jag tycker inte heller att det ska behöva ta så lång tid när man ska anpassa någonting än. Så jag vet inte, visst, det finns intressemang om att lägga ner den skolan. Men det pågår en översyn över allt. Men det finns inte någonting idag som är sagt om någon skola någonstans. Så det får återkomma det. Men jag håller med om att det har gått lång tid och vi ska ta reda på vart det är någonstans. Tack. Tack så mycket. Och då kan vi säga att Kurt Edenholm representerade Folkpartiet och Aina Wallen Socialdemokraterna. Då lägger vi den frågan med svaret till handlingarna. Och sen har jag inga mer enkla frågor. Eller någon i fullmäktige församling som har en fråga ni vill ställa nu? Nej, varsågod, Mona Svedman, Centerpartiet. Ja, ordförande. Jag skulle vilja ställa en fråga till Claes Pettersson. Jag fick frågan under valrörelsen om bron i stommen, då vet du vad jag pratar om, va? Där det kom synpunkter på att den är livsfarlig och så vidare. Ja, jag fick väldigt kraftfulla berättelser sådär. Och då bara fundera på, vad kan kommunen göra någonting åt det här, eller hur ser det ut? Så mycket, Claes Pettersson, varsågod. Jag har också fått mustiga berättelser om denna bro. Men vi har haft uppe med Vägverket ett antal gånger och diskuterat, och de säger nu att den här i pipeline ska göras. Så det är som så att det är en väldigt smal bro ni åker över den där pistolen, så att den ska göras exakt tidpunkt. Det har jag däremot inte klar. Tack så mycket. Kan vi då lägga frågorna och svara till handlingarna? Ja. En ytterligare fråga som ni ligger på? Kan vi lämna den punkten för idag? Ja. Då gör vi så. Då går vi över till fastställande av tidpunkt för nyvalda kommunfullmäktige sammanträde i oktober. Och här är förslaget att kommunfullmäktige sammanträde fastställs den 27 oktober klockan 19.00 här vid Näringslivscentrum Hörsalen, det vill säga här. Någon som önskar ordet? Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Då har vi beslut. Sen har vi nästa fråga, och det är nummer 6. Uppdrag till någon förtroendevald att sammankalla nyvalda kommunfullmäktige samt att föra ordet in till dess ny ordförande blivit utsett. Och här önskar jag då förslag på vem det kan vara. Varsågod, Lars-Ove Jansson, Socialdemokraterna. Är ni spända? Nej, jag tycker det är dumt att byta ut en fungerande ordförande och bryta en god tradition, så jag nominerar Sten Fransson till detta uppdrag. Så mycket. Finns det ytterligare förslag? Är vi redo att gå till beslut? Ja. Kan vi då besluta att utse Sten Fransson vara sammankallande för den nyvalda kommunfullmäktige? Ja. Ärende 7. Motion om minskade arvoderade politiska uppdrag under mandatperioden från Jan Wettmark, Moderaterna. Jan föreslår att kommunfullmäktige minskade kommunala uppdrag för mandatperioden 2015-2018. Bland annat genom att minska antalet ledamöter i fullmäktige från 49 till 41.
Förslagställaren anser att antalet uppdrag för huvudtaget bör minska med mellan 60 och 70 stycken och bakgrunden är tillkomsten av flera bolagsstyrelser med mera. Och utskottets kommunstyrelsens förslag måste ha varit rimligen era förslag till fullmäktige. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att konstatera att enligt kommunallagen ska beslut om ändrat antal i kommunfullmäktige fattas före utgången av februari månad valåret. I övrigt har partierna att ta ställning till om några förändringar ska genomföras i den politiska organisationen. Motionen anses besvarad. Jag lämnar ordet fritt. Är vi redo att gå till beslut? Ja, Peter Johansson, varsågod. Ordförande och fullmäktige. Det är klart att det var ju ett svar som heter Luga som kom med det och det är ju vårt inne sig i. Så det blir ju inför nästa gång som han, Bettmark, kan och våra parti kan komma med de här förslagen om ändringar gäller fullmäktige. Sen så vet jag att KLU hade väl möte här tidigare förra veckan när man diskuterade framtidsföreningar eller framtidsgrupper, hur det blir det lite grann. Det tror jag inte våran Bettmark har yttrat sig någonting om det, men det vi skulle ändå vilja att skicka med till nästa gång KLU sammanträde och man börjar på att diskutera det, det är med bolagsstyrelse, hur många ska sitta med där. Jag var ju med på den här utbildningen som vi hade på Ängskolan, heter det, Ängården, för några år sedan. Och då var vi indelade i grupper där och arbeten med tanke på att vi skulle bilda de nya bolagen. Vi hade en representant utifrån som kom och hade undervisning med oss. Han, jag vet inte vad han tillhörde klart säkert, men han förordade i alla fall då att man skulle inte vara mer än 7, max 7 eller helst 5 då, i en bolagsstyrelse. Och helst även då adjungera någon utifrån näringsliv in i en sån här styrelse. Och inga ersättare för uppdragen. Och då vet jag, Claes, att då nämnde du om att det här var ju en inkörsport för oss och att vi ville att så många som möjligt skulle få vara med och ta del av hur det fungerar i en bolagsstyrelse och få lära sig en hel del. Men du nämnde att på sikt så skulle vi ändå banta ner till en normal, ska vi säga, styrelse. 7 eller 5 stycken. Och ja, jag ställer inga krav här nu, men jag vill bara skicka med KLU att ni tar upp den diskussionen igen och att han har ju förekommit från vårt kommunalråd tidigare om att han har yttrat sig de termerna. Tack! Jag ska du ha, Peter. Claes Pettersson, varsågod. När vi börjar den här organisationen, ska titta bakåt i. Då hade vi en ganska stor diskussion om hur ska de här ett styrelseuppdrag se ut i Arvika kommun, den här sektorn. Och då sa vi rätt tydligt faktiskt nu gjorde det, att de här styrelserna som är våra bolag, de ska likna den politiska verksamheten vi har i våra nämnd bland annat, att det ska vara ungefär samma kopp. Ungefär där vi hade vår diskussion. Och det innebar då att vi fattade beslut om den här delen i våran och därför jobbar vi utifrån den här delen. Nu har vi ett förslag här och det är ingen KLU-fråga utan jag tog upp den här frågan senast i samband med att vi var gruppledare, respektive fullmäktigegrupp var representerad och i samband med den här så fanns det då synpunkter på inte antal i styrelse utan mer om det ska finnas ersättare eller inte. Och den frågan är inte avgjord än, utan den ska vi fortsätta diskutera. I övrigt så är det som så att jag har suttit med i de här styrelser under fastighetsbolagets styrelse. Jag måste säga så att jag känner inte det som ett stort problem att jag har ersättare i styrelsepersonen. Men vi får diskutera den här frågan, för den är inte färdigdiskuterad. Men det är som sagt på det gruppledande i det. Partierna som var med, som ska diskutera frågan, och jag och de är med i det här samtalet också. Så det, men vi är inte färdiga i den delen, för att vi var inte samstämmiga. Och de som, det här med ersättare och annat, det kanske är svårast för. Det är de små partiernas möjlighet att få representera. Det är inte säkert att det är Socialdemokraterna, den största partiet, skulle vara det som är så fast, utan de små partierna, och därför är vi värna den här grejen.
och det är väl där vi fortsätter samtal. Men än en gång, dessutom så finns det bolagsordningen, måste jag säga. Där finns det ju möjligheter att adjungera två personer för stadshus. Och sen finns det ju faktiskt på det här sättet att det finns även möjligt någon vår anställda äger rätt till styrelserepresentation. Så det är en stor grupp för det här, men det är också medveten när vi startar. Ska vi minska så vi tar en lyckligare diskussion, det är partierna som äger frågan. Så mycket, Claes. Det är Gert Reimer, Vänsterpartiet, varsågod. Ordförande, jag tycker den här motionen är förvånansvärt. Samtidigt som man skriver den här motionen att det ska ta ner antalet ledamöter, så har man en motion pågående att man ska se till att bli ett ungdomsforum. Det tycker jag lite mot varandra. Det är väldigt, väldigt viktigt att vara så bred majoritet som möjligt, att även småpartier kan få plats på en fullmäktige. Och ska man behålla ungdomar, vilket är det viktigaste vi kan få i politiken, i unga människor som har nya idéer, så måste vi ha plats för dem. Drar vi ner på fullmäktige så blir det ju mindre möjlighet för unga människor att komma in. Och det är ju helt felaktigt. I hans förslag finns ju också att man ska ta ner de här framtidsgrupperna som just ni skulle ha berättat om hur viktigt det är att de finns. Och det är också, de är ju till för att alla som sitter i fullmäktige ska kunna få ett uppdrag. Inte bara sitta här, utan man ska ha ett uppdrag till. Och då blir man mera en känsla att man tillhör den fullmäktige. Så jag tycker faktiskt att det är ett riktigt dåligt förslag. Så jag... Ja, nu finns ju inget avstyrkande, bara ett svar. Men jag tycker faktiskt inte det är ett bra förslag. Jag har inte tänkt gå upp eftersom Jan inte är här, så han kan inte försvara sig. Men han kanske har suckit i kreta avsiktligen. Tack så mycket. Tommy Karlsson, Vänsterpartiet, varsågod. Herr ordförande, jag är sådant att inte Jan är här så han kan försvaret. Men han skriver att han vill ju spara penningar. Därför han ska dra ner på antalet ledamöter så han ska få loss penningar till annan verksamhet. Och då tycker jag han ska börja i sin där han sätter själv. För han sätter där nere på kommunhuset kallas han för oppositionsråd. Men ja, jag vet inte vad han känner om det. De 100 000 kanske. Och vi har ju ingen oppositionsråd i Arvika. Så jag kan börja med att dra in först. Bara ett förslag som jag kan skicka med till Jan. Tack. Ja, tycker jag. Ja, fortsätt. Ja, och det står på kommunens hemsida att Arvika kommun har ingen oppositionsråd. Tack. Jag tycker att när man diskuterar ska vi diskutera principer och inte enskilda personer. Du var på gränsen där, men jag markerade lite grann, men jag tog stoppade inte. Men det andra så det att vi ska använda principerna när vi diskuterar i politiken. Men, bra. Tala listan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt kommunstyrelsens förslag. Ja. Har vi ett medborgarförslag om användning och utformning av området i Gatedammen från Bengt Wennerström. Och Bengt föreslår att kraftstationen vid Gatedammen, att om kraftstationen vid Gatedammen ska rivas, att det i området skapas ett antal vattenspeglar med vattenfall mellan, samt att även tillskapas en rastplats. Och kommunstyrelsens förslag till beslut är då att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att konstatera att det inkomna förslaget till utformning av området kring Gatedammen överlämnas till Arvika Kraft AB att tas med i den utredning som pågår kring framtida användning av området kring Gatedammen. Jag lämnar ordet fritt. Claes Pettersson, varsågod. Inget annat när det gäller förslaget till beslut, utan mer konstaterar en observandum vi har fått, och det är att det håller på att jobba med ett vattendirektiv. Och det är vattendirektivet, det ska ta stor hänsyn till miljö, etc, etc. Och jag tror att Gatedammen inte kommer att vara möjligt utifrån den diskussion som finns i den utredningen återskapa. Och därför ligger det här förslaget som nu
Wennerström ligger i linje med den lagstiftning som är på gång också. Så att jag tror att det här, och det är också en diskussion som har varit i kraftbolag och det styre, hur ska vi kunna skapa en vacker entré i Arvika kring detta? Och exakt på hur det ska se ut och liknande, det får vi nog komma till. Just nu så ser det ut som det är mycket, mycket troligt att det är den här vägen vi är tvungna att gå utifrån den lagstiftning som är på gång. Har listan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Ärende 9. Medborgarförslag om gratis parkering för miljöbilar samt uppsättning av laddstolpar från Birgitta Nordgård Jeppsson. Och Birgitta föreslår att Arvika kommun inför gratis parkering i Arvika centrum för miljöbilar och dessutom sätter upp ett antal laddstolpar för elbilar för att främja ökningen av antalet miljöbilar i kommunen. Och då är förslaget till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att de inkomna förslagen angående gratis parkering för miljöbilar tas med i den pågående parkeringsutredningen. Samt ger förvaltningen i uppdrag att ta fram förslag på hur laddstolpar ska kunna införas inom kommunen. Lämnar ordet fritt, Lars Pettersson, varsågod. Jag var ju på väg att bli ett kort fullmäktige. Men jag ska inte bli långvarig här. Jag har ju fått ett förslag faktiskt ifrån våra norska vänner att hur vi skulle kunna jobba, som jag får bearbeta ur ett EU-perspektiv och kunna jobba över gränsen. Kanske mellan Oslo och Stockholm jobbar med och främja elbilar på olika sätt. Och det är ett mycket intressant förslag. Vi har inte underbearbetat politiskt, men jag tycker personligen att det är mycket intressant att kunna titta på detta. Så att vi har ju varit några tjänstemän som har tittat på det också. Det här kanske blir någonting som vi kan jobba med riktigt bra. Och det är ju, när vi var inriktade i solcellsparken, då hade vi ju Anita Orlund där som är chef på Kunskapsparken i Lidlöström. Hon sa att se till att skapa laddstolpar, för då kommer vi att handla hos er. Det kanske är rätt bra att göra. Och det är rätt intressant att Akershus fylkeskommun, det finns inget ställe i världen som det är så många elbilar i förhållande till befolkningen just i den fylkeskommunen. Tack så mycket, Claes. Talarlistan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Beslut enligt förslag? Ja. Sen har vi ett medborgarförslag om att införa hundskatt från Maj-Britt Lygare. Och Maj-Britt föreslår att kommunen återinför hundskatten för att på så vis öka skatteintäkterna och minska antalet lösspringande hundar. Och förslaget till beslut är då följande. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige konstaterar att kommunen med nuvarande lagstiftning inte har rätt att ta ut hundskatt. Det är inte heller önskvärt att återinföra hundskatten, för den kostar mer att administrera än vad kommunen kan få in i skatteintäkter. Jag lämnar ordet fritt. Nu är vi redo att gå till beslut. Beslut enligt förslag. Då har vi ärende 11. Arvika Halvarsnäs 250 ansökan av förslag till ny eller ändrad lägenhetsadress för bostadshus. Och här är förslaget från namnberedningen följande. Kommunfullmäktige beslutar fastställa belägenhetsadressen Halvarsnäs gård 1 för fastigheten Halvarsnäs 2,50. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 12. Arvika Skjutsbol 156 ansökan om förslag till ny eller ändrad belägenhetsadress för fritidshus. Och förslaget till beslut från namnberedningen är att kommunfullmäktige beslutar att fastställa belägenhetsadressen Skjutsbol Ängen 1 för fastigheten Skjutsbol 1,56. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Då har vi ärende 13. Det är då Västra Sund 2166 ansökan och förslag till ny eller ändrad belägenhetsadress för bostadshus. Och här är namnberedningens förslag att kommunfullmäktige beslutar fastställa belägenhetsadressen Västra Sund, fallen 1 för fastigheten Västra Sund
2166. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Nästa ärende. Ärende 14. Västasund 2192. Ansökan om förslag till ny eller ändrad belägenhetsadress för bostadshus. Och förslaget från anberedningen är att kommunfullmäktige beslutar fastställa belägenhetsadressen Västasund, Norra Marieberg 1, för fastigheten Västasund 2192. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Ja. Sen har vi en motion som har kommit in. Motion om enhet för mottagande av asylsökande och flyktingar från Ingela Jonsson. Och förslaget är att den här motionen remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Sen har vi en rapportering om ej verkställda gynnande beslut. Här konstaterar man att de icke verkställda besluten har ganska naturliga förklaringar. Ni kan ha sett texten där. Och förslaget till beslut är att rapporten läggs med godkännande till handlingarna. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Och sen har vi då ett nyinkommet förslag från medborgarförslag från Ronny Eliasson. Och det handlar om en rondell i korsningen Riksväg 61 och Tarsutkorset. Jag föreslår att den här remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Så. Sen har vi ett... Kurt Enholm har begärt ordet på en punkt här. Varsågod, Kurt. Ordförande och övriga. Det är så att jag gör mitt sista sammanträde som ordinarie. Och därför skulle jag vilja tacka er allihop för att ni har stått ut med mig här i 4 år. Det har varit en hel del konstigheter, det får jag väl låta. Sen skulle jag vilja säga också så här att vi har en ordförande här som är helt fantastisk. Jag har haft möjligheten att vara på andra ställen och lyssna på. Jag får lov att säga att för det första, för min del har han varit väldigt bra, för han har höll mig i tukt och herrans förmaning. Och det tycker jag var väldigt bra. Sen är det också så här att vi har en man till här som jag tycker vi ska hylla väldigt mycket. Och hans funderingar på pension, den kan han glömma. Och det är Göran. I fjol gjorde han ett väldigt fint och väldigt bra arbete i Stadsparken. I år hade han dessutom väldigt tumme med vår herre också. Så det var ju ett alldeles fantastiskt program som vi fick lyssna och ha. Sen skulle jag vända mig där uppe till Ulf. Han tycker jag ska ta med sig lastvis med varma hälsningar och tack till parkavdelningen. För maken till planteringar som vi har haft i år. Och när man då tittar på den här planteringen som är nere vid torget, de där gamla härsestörerna där. Och det är så fantastiskt fint. Parken har varit helt otrolig och även de andra planteringarna. Ta med det här och ge det till de här väldigt bra personerna som ni har där borta. Tack så mycket för mig och så får jag önska er en god fortsättning allihop. Då har vi egentligen bara 2 punkter kvar på dagens agenda. Fast den står inte på agenda förstås, utan jag hittar på den så här i efterhand. Och på början med att be Gert Reimer kommer ner. Som ni vet så har det på initiativ av Mona Smedman vi infört att alla som fyller jämnt ska hyllas på ett eller annat vis. Och först var Gert när han fyllde. Då flydde han helt fäkt för att försöka komma undan. Och sen så gången därpå, då glömde jag bort det. Jag hade beställt blommor. Glömde bort dem som var kvar där Gert hade förberett ett strålande tacktal. Och jag var hemskt generad när jag kom in i blomsterhandeln och sa att jag glömde visst det här. Och det har gått 3-4 dagar så jag betalar förstås. Det behöver du inte, sa hon.
Vi har återanvänt dem i andra buketter. Men nu har jag en riktig bukett med mig till att fylla dig för att du fyller jämnt. Jag beställde höstfärger men med lite rött i. Ja, tack så hemskt mycket för uppvaktningen. Jag hade hoppats att han glömt bort det igen. Men därför det långa talet tänkte håller jag inte, för det har jag glömt bort det. Jag har inte sovit 4 år faktiskt, det har jag definitivt inte. Enda problemet jag har det är på måndagar när vi är till lunch på Ryans. Om man kommer ut som toaletten så är det en spegelvägg. Och då undrar jag alltid varför gammal gubbe som jagar mig. Va? Det är ett problem. Men jag ska passa på som coaching det här att tacka. Den här förmånen man har haft att sitta med allihopa, alla fullmäktige kamrater under 4 år. Och jag är väldigt stolt att få sitta här med så många kunniga människor som dessutom lägger ner så mycket energi och tid på att göra Arvika till Sveriges bästa kommun. Tack! Jag kan inte heller hålla någon långt tal eller sånt. Jag kan bara konstatera utan att ha någon som helst koppling till hur mycket Gert fyllde att jag lyssnade till Bodil Jönsson för en tid sedan. Bodil Jönsson är en känd författarinna och atomfysiker som har uppnått alla sina önskemål i livet, har hon berättat. När hon var liten så önskade hon att dess hon sa och önskade att tänk om man kunde göra guld, vad rik man skulle vara. Och sen önskade hon att kunna leva för evigt. Hon sa det att med de åldrar som vi går fram emot nu så kan vi nog, om vi jämför med våra förfäder några generationer tillbaka där genomsnittsåldern låg på 130 år, så skulle nog ha upplevt att vi som kommer lever för evigt, våra barn kanske kan räkna med att ha en genomsnittlig livsålder på 100 år och de kommer att känna människor som är 120-130 år gamla enligt henne. Men framförallt sa hon det någonting jag tyckte var väldigt stärkande. Hon hade varit forskare och professor och allt möjligt i atomfysik då. Och vid ett tillfälle som hon tvungen att gå i pension, då var hon fyllde 70 år. Och då sa hon det att, då kom en man och sa att, ja, hur känns det nu att fylla 70 år? Tänker du ta det lugnt nu? Och då tittade jag bara kallt på honom och så sa jag, är du medveten, jag är naturvetare sa jag, kan de här frågorna. Är du medveten om att dagens 70-åring har samma mentala och fysiska förmåga som en 50-åring hade för 20 år sedan? Och de tänkte ju inte skära ner 50-åringarna för 20 år sedan, så det finns ingen skäl att inte tro att jag kommer vara lika aktiv. Och sen sa hon att det är naturligtvis alla människor som ska göra, som har just att göra någonting som bara är roligt och som man bestämmer helt över sig själv och som man tycker att det kan vara väldigt tillfredsställande. Börja forska, använd den förhållande att ni när ni kommit upp i den åldern kan mycket, mycket, har en enorm bakgrund och kan väldigt mycket i strukturform. Vi har inte så lätt att lära det nya, men vi är väldigt duktiga på att sätta in det nya i gamla sammanhang. Och dessutom är vi gratis. Staten kostar inga pengar på oss och är forskare som har vår pension att leva på. Men nog med detta, ni förstår att jag börjar närma mig den åldern jag också, så att jag har upptagit några av de här trösterika orden. Väldigt roligt att ha jobbat ihop med er. Väldigt roligt, och jag kan säga att vi är nog ett av de mest aktiva kommunfullmäktiga i Sverige, vad jag vet om. Med den enorma entusiasm där vi ligger i snitt på normala möten med mellan 30-40% av ledamöterna upp i talarstolen. Och dessutom håller vi våra tidsgräns på att försöka hålla alla möten till max 2 timmar. Det tycker jag är helt fantastiskt, och det är fantastiskt gjort av er allihop. Som kan gå upp i talarstolen, säga vad man väldigt konkret och kort vad ni tycker. Och så kan vi säga emot, och det är en bra diskussion. Men var väldigt, väldigt sakliga, för att vi vill ju påverka varandra. Och det gör man ju med saklighet. Så fantastisk församling att ha varit ihop med. Och många av er hoppas jag vill möta efter det väldiga skuttet av utan att ha ett aktivt kommunfullmäktige igång. Som ju startar 15 oktober, och träder ju den nya i kraft, och sen möts vi sista måndagen i oktober igen. För att då välja presidium och välja valberedning.
Och då ska jag sen sätta ju arbetet igång med på allvar. Lämna in alla era uttänkta nomineringar till denna valberedning. För att sen den ska kunna lägga fram ett samlat förslag till fullmäktige i november. Nu börjar komma att hända väldigt mycket. Men den är inte förordnad över. Så tusen tack. Väldigt gott att ha känt det. Väldigt roligt att ha så mycket duktiga människor omkring sig. Jag ser med spänning fram emot, inte pensionen just, men dock att jag möter många av er igen och att vi möter många nya kamrater. Mötet avslutat.